HV71 förlorade seriepremiären mot Djurgården. Daniel, hur ser du på den här premiären? Nej, tråkigt att det blev förlust. Men jag tycker att vi spelar bra och har mycket chanser. Och bara vi sätter dit pucken så blir det andra matcher. Vad är det som gör att ni förlorar, tror du? Nej, dels billiga andra mål jag släpper in och sen att vi missar för många öppna mål. Det blir kombinationen av det som gör att vi åker på torsk. Mm. Vad är det för karaktär annars på matchen, tycker du? Nej, jag tycker bra riv och slit och bra fart och mycket chanser. Så att det är väl en rolig match att se, tror jag. Mm. Ställer Djurgården upp som ni hade förväntat er innan? Ja, det tycker jag ändå. De är ju som känd för att få det i hörna och slänga in puckar på kassen. Och, så att det är ungefär som vi hade förväntat oss. Mm. Förutom målet som du själv säger, hur ser du på din egen insats där? Ja, i stora hela tycker jag det gick bra. Det är andra kassen som jag inte är nöjd med. Men i stora hela tycker jag det är okej. Mm. Brynäs nu på lördag, vad kan ni ta med er och vad vill ni glömma till den här matchen? Ja, framförallt anfallsspelet var bra idag. Det är bara att vi måste få dit pucken också, men jag tycker vi spelar bra. Anfall och försvar, så att det finns mycket bra att ta med. Jesse, the home premiere is over and you lost against Djurgården. What do you say about the game? Well, like you said, it was the first game home and first game for me in the Elitserien, and it would have been really nice to finish the game with a win. The atmosphere was good and it was a full house, so it's frustrating and upsetting that we lost the game. How was it to play Elitserien? It was good. There was a lot of speed, which was expected, and I don't think that there were too many situations where either they or us could have scored, and I guess that's a little bit how Elitserien is. Your own performance today? Well, I was playing first power play and playing with good players, so and we lost 1-2. We didn't score any goals, so can't be satisfied. Like I said, if you don't play that much, it might not be that frustrating to lose, but right now it's tough. Mm. Is there anything that you're satisfied with in the game? Well, I think we battled hard. We stick together, and we don't have to be ashamed or anything. We worked hard, and that's very important.